Hej Agnes! Hej Agnes! Vart är min telefon, Karin? Jag tror att den är i min väska. Jag kan inte svara på det då. Oj, de är jättesuddiga. Jag räknar ihop fel. Det borde finnas en kolumn för det på protokollet. Alla följt. Eller SN. Det är jätteirriterande när man ska fylla i. Även för domarna.